Spelar du i Stockholm just nu? Nej, du är bara här på besök. Ja, precis. Jag har gått en kurs i veckan och så blir jag kvar över helgen. Okej. Ja, ja. Ja, det är merparten av Toines familj som jag har med. Ja. Men just nu, du är nu här. Jag heter Gunnar Ek. Jag har gjort mycket för Toines texter. Jag har sett någon klipp. Ja, ja. Vad säger jag? Det är också... Nej, jag har inte kommit. Alla känner av. Trevligt. Ja, det kan du mycket väl ha varit. Jag gjorde en föreställning som är Skrädda Molins berättelse som gick på tv. Det står ju vatten. Nej, vatten är Stig Östman. Ja. Ja. Men det var ju så, jag och Stig hade ju en i Skellefteå där vi gjorde massa så här, hela dagen med Torgels berättelse. Ja, just det, jag såg det. Jag håller just nu på att förhandla med Västerbottens teatern i Skellefteå, så att kanske nästa vår, våren 19, att vi gör någon ny tågning. Men vi ligger lite förhandlingsprat för tillfället. Vi får väl se vad det blir. Ja, precis.
kväll. Och man vill ju säga välkommen, men just ikväll är det inte riktigt min sak att göra det. Eftersom jag har inte så mycket, jag har inte gjort så mycket för det här. Det är andra människor som ska få hälsa välkomna, för det är de som har jobbat för det här. Och det är först och främst Kungliga Musikaliska Akademin, Fredrik Wetterqvist och producent Max Ormlåge som har gjort ett fantastiskt jobb och styra upp den här kvällen. Som jag ser jättemycket fram emot att få delta från Åskara plats. Så det ska bli mycket trevligt. Och sen så ska jag heller inte hälsa välkommen till Operan, för det har jag inte heller befogenhet att göra. Eftersom jag inte representerar Operan. Vi är otroligt glada för att få vara här. Svensk musikvård är en konstmusikfestival. Den nutida svenska konstmusiken får möjlighet att breda ut sig på Stockholms och därmed landets, eller ja, nej, Stockholms säger vi, finaste institutioner och scener. Guldfoajén, Musikaliska, Berwaldhallen, Konserthuset. Ja, det läser man allt om i den här fina programboken. Och de flesta av våra arrangemang är ju med fri entré. Så det är bara att dyka upp och det är roligt att se. Jag börjar känna igen vissa ansikten som går som jag sett på andra konserter. Det är verkligen roligt att se att det är så. Det här är arrangemang 10 av 40 ungefär i år. Och den här svenska musikvåren görs ju möjlig främst, kan jag säga, genom ett generöst bidrag från Statens musikverk. Men den omfattning det får är endast möjligt genom alla de här samarbetspartnerna som vi har, som ni ser på baksidan, representerade med loggor. Så jag vill passa på att tacka alla dem också. Just i år firar Föreningen Svenska Tonsättare 100 år och har gett oss ett bidrag till att, som också förgyller den här festivalen. Och vi har ungefär 160 verk av över 100 tonsättare och ungefär 40 uruppföranden som vi får ta del av i år. Jättespännande, och jättespännande uruppförande ska bli ikväll. Det är inte minst ser jag fram emot. Sen är det så här att vi, jag i min roll som producent får jobba väldigt nära en av det svenska musiklivets verkliga giganter, saxofonisten Jörgen Pettersson. Och det är en stor ära och en stor konstant glädje genom månader som att få jobba med den här fantastiska musiken och människan. Jag vill att han reser sig så att han för en gångs skull kan få ta emot applåder. Han brukar alltid se till att jag får resa mig, så att Jörgen, var snäll och res dig. Ja, ja, ja. Svensk musikvård, hela projektet ägs av Studio 53, ekonomisk förening som består av medlemmarna i Stockholms saxofonkvartett. Och det är förutom Jörgen Pettersson, Evelin Persson, Leif Karlborg och Mattias Karlsson Björnstad. De gör allihop ett jättejobb med den här festivalen. Och den här programboken har gjorts av Ulrika Ljungberg. Otroligt fin, eller hur? Ja, eller hur? Och vi har en webbredaktör som heter Henrik Strindberg och en textredaktör som heter Göran Persson. De gör ett fantastiskt jobb och det är himla roligt att få ingå i ett sånt team. Så, nu ska jag lämna över till en som faktiskt har befogenhet att hälsa välkommen till ikväll, och det är från Kungliga Musikaliska Akademin, Fredrik Wetterqvist. Tack så mycket. Jag vill omedelbart säga tack till Kungliga Operan som vi samarbetar med här, och självfallet till Svensk Musikvård. Det är vår i luften i allra högsta grad, även om temperaturen är något lägre än vad en vår brukar vara. Men med alla dessa uruppföranden är det faktiskt helt otroligt roligt att få vara med. Vad ni nu ska vara med om här är ju en blandning av konsert och Klingande Akademi. Och Klingande Akademi som för första gången dessutom streamas. Så jag vill hälsa er som tittar på hemma via era datorer också särskilt välkomna.
Det är akademins möjlighet att göra relevant programverksamhet som inte bara är klingande musik utan också paneldiskussioner. Som ni ser av programmet så kommer det bli en hel del samtal kring detta. Om ni i övrigt är nyfikna på när nästa klingande akademi äger upp så kan jag avslöja att det är den 12 april i Kungliga slottets rikssal då vi uppmärksammar ätten Bernadotts 200 år på tronen med musik och samtal. I övrigt får man titta på www.musikalskaakademien.se. I kväll är en speciell konsert av flera anledningar. Mattias nämnde FST, oerhört spännande festivalår. Man kan säga att det här är en symbolisk present från oss till FST, den här konserten. Det är ju en världspremiär, ett uruppförande av något så ovanligt som en ny svensk romanscykel som avslutar det här programmet. Nämligen Carl Anders Skarins verk till Tony Lindgrens debut, text Plåtsax. Men vi inleder programmet med Alice Tegnér, 3 sånger, ur 5 sånger. Och då ska jag alldeles strax hälsa Magnus Svensson och Carl Magnus Fredriksson välkomna. Men jag ska också säga att panelen leds av Nomi Hedlund och där deltar även Helle Solberg och Carl Anders Skarin själv förstås. Och inte minst får vi ta med om Kvasts utdelning av sitt stora pris. Så det här är en väldigt spännande och rolig kväll. Nu är det hög tid för musik. Magnus och Fredrik, varsågod. Späda
Så är det dags för en prisutdelning. Och för detta ändamål så vill jag gärna hälsa två representanter ur Kvast välkomna på scen. Och det är ordföranden Astrid Pernille Hartman och sekreteraren Kristin Bossard. Varmt välkomna. Svensk musikkår, Operan, Musikaliska akademin. Jag heter Astrid Pernille Hartman, ordförande i Kvast, kvinnlig anbokning av svenska tonsättare. Jag är inte tonsättare själv som det har råkat stå någonstans, men det är Kristin Bossard då, som kommer från Kvast i norr. Och Kvast fyller 10 år i år. Det känns ju helt rätt att få lov att ha en sån här väldigt festlig sammanhang. Vi har och en sån fantastisk sal. För vi ska ju dela ut guldkvasten i guldfoajén. Det gör vi i princip varje år. Och nu så som det är jubileum så ja, har vi valt vår prismottagare med största omhu. Extra stor om hur vi blickat bakåt, tittat på inte bara hur det ser ut idag, men hur det har sett ut tidigare också. Och vi vill börja då med att överlämna diplomen och sen vår pokal, eller gral som det faktiskt är. Vi vill återkomma till det, just föremålet. Kristin, du kan väl nu hålla upp diplomen och så kan vi läsa vad som står på den. Här står det att kvinnlig anhopning av svenska tonsättare Kvast har glädjen att ge guldkvasten 2017 till Stockholms saxofonkvartett. Motiveringen som vi naturligtvis har filat på, det är inte svårt, men det svåra är väl att begränsa sig förstås. Eftersom man har hållit på så länge och spelat så mycket, över hundratals uppföranden, som de själva kan få berätta lite mer om. Först ska vi då ta just motivationen som står här.
Stockholms saxofonkvartett är sedan decennier en av Sveriges främsta och mest oumbärliga ensembler för framföranden av ny musik av kvinnliga tonsättare. Både nationellt och internationellt. Genom att driva pedagogiska projekt med unga musiker och musikskapare lägger det också grunden för framtida kvinnliga tonsättarskap. I centrum för detta står eldsjälen Jörgen Pettersson, även konstnärlig chef för Svensk Musikår, festivalen för svensk kompmusik, som ju också är så jämställd. Och det här har vi inte skrivit ner, men vi vill ju ändå nämna det. Som förra året hade Karin Renqvist som festivaltonsättare. Det var ju hon som grundade Kvast ihop med ett gäng andra för 10 år sedan. Och det vill vi tacka henne för, men nu är det först och främst saxofonkvartetten. Och vi vill då nämna medlemmarna, och då tycker jag vi börjar med de riktiga veteranerna. Sven Westerberg och Per Hedlund. Jörgen, ni kan väl ta emot alla tre där i diplomet, och så kan ni få lov att stå och hålla det. Saxofon. Det här låter lite norskt, det här namnet. Väldigt hyggligt. Jag ska få lov att tacka mitt morsmål. Jag har bott i Sverige över 30 år, men vi tar det lite sån, lite svårsknåda. Och så har vi då Jörgen Pettersson på alt saxofon. Leif Karlborg, tenor saxofon. Och Linn Persson, bariton sax. Hyggligt, väldigt hyggligt. Ja, ni har ju en lång historik. Som sagt, det rör sig om flera hundra uppföranden och också samarbeten med tonsättare då, varav väldigt många kvinnliga sådana. Och ni började redan för Jan R. Har du lust att berätta lite grann? Ja, det är ju faktiskt ett arbete som vi har bedrivit väldigt målmedvetet i, jag skulle vilja säga, runt 30 år. Och när man jobbar så under en lång period medvetet med att försöka skapa en repertoar som är som bygger på både kvinnliga och manliga tonsättare, så märker man efter 30 år att det är ju inga problem det här. Vi har inga som helst problem att sammanställa och jämställa program. Det är nästan så vi måste tänka till ibland, att vi måste bli manliga tonsättare i programmen. Och det är ju ganska glädjande att det går att långsiktigt verkligen bygga en repertoar. Och det tycker jag många ska tänka på, att tänka långsiktigt. Det har väl hänt en del roliga saker också genom åren. Jag har förstått det som att du har väl en sån här liten rolig historia på lagen kanske? Nej, men vad som är viktigt att säga, det är ju att vi alla kan göra skillnad. Genom att jobba målmedvetet och försöka se hur strukturerna ser ut, så kan man påverka. Ett litet exempel, om du vill ha det, så kan jag ta en tonsättare som vi träffade i Sibirien. En kvinnlig tonsättare som vi började samarbeta med. Hon sökte medlemskap i den ryska federationen, eller tonsättarfederationen. Men hon fick inte bli medlem, för först var man tvungen att starta i den lokala tonsättarorganisationen. Och där hade vi varit på besök nyligen, och vi såg precis hur det såg ut. Det var ett gäng manliga tonsättare, och de vägrade släppa in den här kvinnan. Och eftersom att hon blev insläppt, så fick hon inte heller medlemskap i den stora föreningen. Och det märkte ju vi, så att vi började sätta igång och spela hennes musik överallt, över hela världen. Och helt plötsligt så var hon den mest spelade tonsättaren utav alla. Nästa gång hon sökte medlemskap så sa hon nej igen. Men då fick de bannor utav den här ryska federationen som sätter och sa att det här är inte möjligt. Hon spelas ju mest utav alla, nu låter ni henne bli medlem. Hon blev medlem väldigt snart, och året därpå så blev hon till och med utsedd som
en utav de 100 mest framstående kvinnorna i regionen där, i Krasnojarsk-regionen. Så vi kan göra skillnad. Ja. Ursäkta, men jag vill inte störa alls. Det är så att jag heter Per Hedlund och det var jag som spelade baryton i Alexander i 43 år. Och jag blev jätteglad när ni kom äntligen och tog över efter mig 2016. Men här har vi originalgänget. Det var Sven här som startade 69. Och vi hoppas ju att få fira 50-årsjubileum nästa år. Sen kom jag, sen kom Leif Garborg och så lillpojken Jörg Pettersson där som vi rekryterade. Och det har blivit väldigt lyckat. Kommer ihåg? Första jobbet i Järna kyrka i lånad kavaj som var för stor. Han har vuxit i kavaj. Ändå, hur kom ni på det här då? Ni har ju varit pionjärer i det här med att... Det kom kanske lite efterhand, eller det var liksom första samarbetet ni kommer ihåg, eller något med kvinnliga tonsättare. Ni började redan på 80-talet. Jo, absolut. Det finns ju många, många roliga, liksom, intressanta samarbeten. Man måste ju också se att utvecklingen går ju, man jobbar ju medvetet i FST och en massa olika föreningar med att försöka inspirera fler kvinnor att skriva musik. Och vi kan bli berätta om en utav de numera mest framstående kvinnliga tonsättarna som var med på ett seminarium när vi skulle spela, om du ihåg det här. Ja, Jörgen tänker på Marie Samuelsson. Och vi jobbade ju med studenter på den tiden, och det gör vi ju fortfarande. Och det var en tjej som hette Marie. Och ja, vi skulle väl visa oss på skrivarlinan som hela detta gör. Och visa lite tekniska finesser. Och Marie kom tillbaks efter ett stycke som bestod bara utav en effekt som heter slap tugging på engelska. Alltså smacktunga. Och vi hade ju glömt att säga att det är väldigt arbetsamt för talaren. Vi har åtta sidor snabba 16-delar med slap tugging. Och jag tänkte just, vad ska vi ta oss till? Men så sa vi, jag hade sett något liknande. Så vi bad henne, hörru du, gör i ordning ett stycke med det här. För det kan bli någonting. Och det blir ju en stor succé det här. Vi har spelat ett kolossalt mycket. Överallt. Detta som heter Signal. Heter Signal. Ja, det blev, hon säger själv Maria, att det blev hennes genombrottstycke, och det glädjer ju oss naturligtvis. Tusen tack, det var fantastiskt roligt. Och med den här signalen så ger vi signal till att plocka fram vår grav, tillverkat i Småland, där Jörgen kommer ifrån. Och av designern Sofia Bergman och glaskonstnären Micke Johansson. Mycket känd. Och den är specialtillverkad, det är ett så kallat unikat, signerad av konstnärerna och inskriberad förstås. Stockholm, Saxoparkandet, ja, nu tar vi fram den. Vi måste ta vita upp den. Nu skulle vi ha spelat en fanfar för kvastprisvinnaren. Vi blev så överrumplade över det här, och vi kan inte spela en fanfar för oss själva när vi fick reda på det här. Vi sparar det till nästa år, och vi lovar att vi kommer att ställa upp och spela med full glädje och full påställning. Fantastiskt. Tack så mycket.
Tack så mycket för det, Kvast, och grattis Stockholms saxofonkvartett, välförtjänta vinnare. Nu är det dags att välkomna ytterligare personer tillbaka hit på scenen och några för första gången. För det är dags för en klingande akademi, ett samtal om kvällens urförande framförallt och lite om romanskonsten i allmänhet. Och som ni förstår, det här kan vi prata om dag ut och dag in, men vi ska försöka hålla oss till 30 minuter. Så vi välkomnar kvällens kompositör Carl Hernandez Gallin, sångaren Carl Magnus Fredriksson, pianisten Magnus Svensson, operans orkesterchef Helle Robert Solberg. Välkomna fram. Helle, det ska du kunna komma ihåg. Så ni får rätta mig om jag vid något tillfälle snubblar här på alla snarlika namnen. Igår så är det ett år sedan som Torgny Lindgren gick bort, 78 år gammal. Och det känns väldigt fint att vi idag kan minnas honom med det här urförandet. Och det är alltså en sångcykel av Carl Magnus Gallin. Men Carl, det här är inte första gången som du tonsätter texter av Torgny. Vill du berätta lite? Nej, det stämmer. Jag hade förmånen, ska jag säga, att få samarbeta med Torgny redan för, ja, det var 2000-2001. När jag fick rättigheten, kan man säga, fick tillåtelsen att tonsätta hans bok Hummelhonung. Och som hade drabbat mig på en resa ner till Östergötland när jag skulle ner och sjunga någon Bach-passion. Det var den här tiden på året. Och jag kontaktade Torgny och sa, skulle det vara möjligt att få skriva en opera på detta fantastiska lilla mästerverk? Och jag fick ett rungande ja, och så sa Torgny följande: jag kommer på premiären, om jag inte tycker om det så går jag i pausen. Och så vitt jag förstår så stannade han hela uruppförandet, som alltså var i september 2001. Jätteintressant att höra. Torgny debuterade just med det här verket Plåtsax, hjärtats instrument, som vi ska få höra ikväll. Och som jag förstod det så har du sedan ditt första samarbete, kan man kanske säga, med Torgny, eller första tonsättningen av hans texter, kanske lite haft det i bakhuvudet av att göra någonting igen. Hur kom det sig att det blev just Plåtsax och just för Carl Magnus Fredriksson? Det är en ganska komplicerad historia, men den är väldigt personlig på många sätt. För att i samband med att Torgny avled för ett år sedan, precis då, så blev jag kontaktad av Torgnys hustru, änkan Stina, som ringde mig och frågade om jag kunde tänka mig att sjunga i samband med jordfästningen, vilket jag naturligtvis gärna hade gjort, men jag kunde inte. Och då sa jag att jag har en väldigt nära vän som heter Carl Magnus, som är den i mina öron bästa sångaren jag någonsin har hört i världen, som sjunger på riktigt, så att säga, inte på skiva bara. Och skulle det kunna vara tänkbart att jag överlämnade detta hedersuppdrag till Carl Magnus? Så det fick jag okej på, och Carl Magnus åkte ner. Och det blev en historia för sig. Men Carl Magnus och jag, som känner honom väldigt väl och har sjungit mycket ihop och även är goda vänner, har pratat ett antal år om att det vore roligt att göra någonting, det vill säga att jag skulle skriva någonting till Carl Magnus. Och jag har undvikit det här med romanskonst. Det har legat lite för nära till hands. Men nu var det så många komponenter som gifte sig, och när vi plötsligt hade Torgny och Torgnys familj som en gemensam nämnare, så sa vi till varandra: tänk om Torgny har skrivit dikter. Ja, men sagt och gjort, vi undersökte saken, och det visade sig att Torgny Lindgren debuterade som poet 1965. Och det var ju någonting som jag inte hade en aning. Det var bara som en skänk från ovan. Och Carl Magnus tog sig till närmaste bibliotek. Det fanns ett exemplar på Stockholms stadsbibliotek som lånades, och vi grubblade över det, och så valde vi dikter tillsammans ur denna fantastiska diktcykel. Tack. Namnen på de dikter ni har valt att tonsätta, eller som du har valt att tonsätta, står inte här i programboken. Men jag kommer läsa dem för er sen när det är dags. Och det är väldigt underfundiga och roliga och vackra namn. Ni kommer nog skratta lite åt dem när ni hör dem.
Carl Magnus och Magnus, ni som har även utför det här verket. Ni är ju båda, ni känner säkert till här mycket väl som tidigare. Ni är något av romansrävar, ganska etablerade. Har sjungit såklart massa nordiska romanskompositörer, massa internationella, hela repertoaren. Var den stora skillnaden och kanske utmaningen att utföra ett romansverk där man faktiskt också har förmånen, kan hända också nackdelen att kunna bolla direkt med tonsättaren? Carl Magnus, vad säger du? Ja, det finns ju, jag vet inte riktigt vad jag ska svara på det. Carl skriver ju, det säger jag inte för att du står här, men du skriver ju väldigt bra. Så det finns inte så mycket övrigt att diskutera, utan det är bara det som står i noterna. Det som står i noterna är väldigt bra. Och jag kände när jag tog mig an det här att det här är, för min intuition var att vi behöver en till dikt i livet, fast i modern sättning, alltså i längd. Man vill göra ett romansprogram, så har man två avdelningar oftast. Och Carl skriver fantastiskt och Torgny Lindgren skriver fantastiskt, så det kunde inte bli bättre. Sen är det ju alltid, ja, det är väl som att gå in ett par skor. Man får liksom, de är tjusiga och vackra, och man får liksom hitta hem i dem. Dubbelmening, jag vet inte för er som... Försöker du säga att de skaver lite i början? Nej, det skaver. Men man vill gärna inte gå på lerig mark för att vara rädd om dem. Sen går man in dem och sen blir allting bra. Och det, meningen med det här är ju verkligen att det här ska vara någonting som lever vidare, som sjungs mycket och sjungs av många, faktiskt, förhoppningsvis. När jag pratade med Carl för några veckor sedan om det här utförandet, så nämnde du att i första gången du skriver för den här sättningen, alltså sång och piano, och att du inte har gjort det tidigare för att du inte har vetat vad du kan tillföra just den här formen, men att nu känner du att du kan tillföra ditt tonspråk. Och då måste jag hoppa här till Magnus som ackompanjerar och spelar piano på det här. Är det något särskilt, nu är det svåra frågor här, men är det något särskilt du tycker sticker ut eller kännetecknar Carls sätt att skriva som kanske skiljer sig från den mer traditionella romanskonsten? Jag vet att du kan prata om det här säkert i flera dagar, men om du får svara några minuter. Gud i himlen. Ja, vad som skiljer sig åt, Carl har ju sitt eget språk som jag känner mycket väl från både operor och annan musik. Så att jag, musiken är ju... Alltså egentligen, när jag närmar mig ett verk så här, det är ingen skillnad på om det är nyskrivet eller om det är gammalt. För man måste ju dechiffrera alla toner och alla gester på en gång så här. Men det är tydligt att det finns en i denna musiken känner man att det finns en avsändare med alla fraser. Och det är väldigt skönt. Det är inte alltid att man gör det. Inte ens, ofta vill man ju ha, man skulle vilja fråga de gamla döda tonsättarna om råd. Varför skriver ni så här? Men här tycker jag från första början att jag förstår, jag tror mig förstå hur Carl vill ha den. Och när vi träffade Carl för några dagar sedan första gången så fick vi det konfirmerat ungefär. Så att, och då är det ju välskrivet i alla fall. Absolut. Helle, du ska också få komma in i matchen här. Helle är ju orkesterchef här på Kungliga Operan där vi befinner oss. Och du har också erfarenhet av att vara tonsättare själv. Och operan, som ni säkert vet, ni framför ju ganska mycket nyskrivna verk. Då är det alltså musikdramatik. Jag tänker Rhythm of Skin eller Den långa långa resan eller Dracula senast. Det är ju väldigt många olika inriktningar på de här verken. Vad säger du kanske romanssånger specifikt, men även nyskrivet, görs det tillräckligt och är det viktigt att det görs? Ja, alltså vi tycker det, att det är oerhört viktigt för att operakonsten på något sätt ska föras vidare också. Så vi beställer ju, som du sa, både helkvällsoperor och kortoperor och operor för barn. Även dansföreställningen för barn när du skriver musik etc. Så vi har ju väldigt mycket, det kan man säga, det är ju musikdramatik. Romanssånger har vi inte beställt så mycket av.
förut, vad jag vet. Inte de senaste åren i alla fall. Men det kanske är någonting som vi ska sätta oss och prata lite om, Magnus. Alltså det är ju en form som är oerhört användbar och det var väl också därför den blev så populär för flera hundra år sedan på 1800-talet. Och idag finns det ju fortfarande massor med musikföreningar runt omkring i landet som skulle älska att ha romanskvällar. Så att jag tycker absolut att det ska skrivas ny sång. Om vi ska kalla det romans, det är väl, kan man väl diskutera, men sånger vill jag kalla det. Jag tror att Magnus ville säga något. Ja, det vill jag verkligen. Jo, att det är tråkigt att det inte skrivs mer romanser. Om man som tonsättare, och det gäller både pojkar och flickor som skriver musik, om man som tonsättare vill få sin musik framförd, då är det ju pianomusik eller romans som man ska skriva. Då är man ju garanterad stor chans att den kommer framföras. Men det skrivs glädjande nog väldigt mycket orkestermusik och operor. För det syns ju, man får betalt så man kan leva på det. Man tjänar inga stora stålar som bara skriva i passonger. Men jag önskar att vi kunde få ett tillskott av nya kompositioner. Så det vill jag uppmuntra Kvast till och alla andra också. Skriv sånger, så roar jag. Då kommer de framföras av många. Det här, alla tonsättare i publiken, jag hoppas ni antecknar detta nu. Löftet från Magnus Svensson här framtida romanser. Man ska komma ihåg att så rent krasst så är ju romansformatet väldigt behändigt. Och då pratar vi både ekonomiskt och rent praktiskt. Att det är lite förvånande kanske att det inte görs mer, som du säger. Det är betydligt mer kostsamt att sätta upp en opera eller framföra en symfoni än vad det är att framföra en romanscykel. Så är det. Ni som jobbar mycket med romanser, hur vanligt är det att ni uruppför romanser? Inte så väldigt ofta faktiskt, måste jag säga. Det är av flera skäl, men det blir inte att man gör på det sättet. Och det har att göra dels med att vi lever ju i en tid, det säger man alltid, men det gör vi faktiskt, att romansformatet har ju så att säga minskat mer och mer, tycker jag. Alltså att ha just sådana här rena romanskonserter. Och jag drev igenom för några år sedan att vi gjorde en romanskonsert på stora scenen här. Då hade jag med Magnus bland annat och en stor kvartett för att bredda formatet. Så att det kan vara en av anledningarna att det blir så. Vad tror du att den här minskningen beror på? Pengar och vana, tror jag. Vi måste liksom återinföra och återupptäcka att det här är en, vare sig man vill eller inte, så är det här en väldigt bra form. Och sen så är det som är väldigt bra med romanssång, tycker jag, det är det att texten är ju en lika stark del som musiken. Och i det här fallet, det som drev oss är också Torgny Lindgrens fantastiska, färgstarka och kraftfulla text. Och då blir det en förutsättning i det här klassiska, man ska läsa musiken och sjunga texten. Magnus, vill du inflika något där? Nej, nu sa ju kom Magnus allting, men det handlar väl, det är väl samma. Vi läser inte poesi idag på samma sätt. Det ska vara storvördet, storstilat, och det ska låta mycket. Och sjunger man en stark och hög ton, då brukar det övertrumpa det mesta i livet. Men jag vill att vi ska söka det här lilla formatet. Därför att om man vill få någon att lyssna, om man vill skapa en stämningsfull stund, då talar man lägre och då lyssnar man istället för skriva. Bra för det. Helt korrekt. Jag ska hoppa direkt över och tillbaka till Karl här på hörnet. Gällande just skillnaden på de stora starka tonerna och det storbulna. Mm. Ja, och man jämför då med romansformatet. Du som är ju väldigt van tonsättare, det här är också en fråga man kan elaborera med ganska länge. Men vad är den största utmaningen med att skriva så avskalat?
ett instrument, en röst, en text. Till skillnad från operor till exempel eller symfonier. Ja, du nämnde ju förut det som jag sa till dig, att jag har ju liksom undvikit, eller jag har varit skraj för det här formatet själv. Jag har ju skrivit, som du nämnde, en hel del musik och det är någonting väldigt specifikt. Dels så tycker jag att en av svårigheterna är att man måste förstå sig på pianoinstrumentet. Alltså det som Magnus är mästare på att spela. Jag har inte studerat en del piano, men jag är inte särskilt bra pianist. Men de senaste 4-5 åren så har jag spelat mycket mer piano än vad jag gjorde kanske de föregående 15 åren. Och det har liksom lett till att jag har närmat mig, vågat mig på att närma mig det här. Därför att man är så präglad, jag har gått på musikhögskolan för 30 år sedan eller snart, och har ju hört och även sjungit mästerverk. Och de här mästerverken, om vi nu pratar Brahms, Schubert, Dichterliebe, de skrevs när instrumentet piano precis hade liksom nått sin fulländning på något vis. Så vet jag förstår i alla fall. Alltså den här mekaniken som finns här, det som gör att en skicklig pianist kan forma någonting som är musikaliskt, som nästan, man får en upplevelse av att det nästan är en orkester, trots att det är egentligen ett slagverksinstrument. Och det där är en jättespeciell sak med piano som sådant. Och som på ett sätt liksom ställer sig i kontrast till hur en röst fungerar. En röst är ju så väldigt kantabel då, i ordets egentliga bemärkelse. Sånglig. Det var en av de stora utmaningarna för mig. Sen det som du sa, det var väldigt fint som du sa. Du ställde upp, Magnus, talade för poesin. Alltså, det är väldigt tråkigt att man inte läser poesi i skolan i någon större utsträckning. Det är tråkigt att man inte lyssnar på symfonier. Att väldigt, väldigt många av våra unga ungdomar, våra egna barn, de musikundervisningen när de gick gymnasiet var ju oerhört rudimentär. Så att det är någonting som är bekymmersamt. Nu har man gudskelov börjat rikta in sig och förstå att vi måste göra någonting åt detta. Vi håller på att förlora en hel förståelse som har med att vara människa att göra. Och själv har jag, inte för att jag vill framhålla min mänsklighet på något sätt, men jag har alltid varit väldigt förtjust i poesi. Och när jag var ung gymnasist så var min största dröm att bli poet. Och jag skickade till och med in dikter till någon dikt. Och det refuserades naturligtvis omedelbart. Så det är min obesvarade kärlek till poesi. Men å andra sidan så älskar jag att läsa poesi. Och sen kunde jag hade kanske lite större fallenhet för musik än för att skriva text. Och därför har jag kanske då min kärlek då till exempel till ett diktverk som Torgnys Plåtsax. När jag ser någonting sånt så får jag omedelbar stimulans. Och så kan man forma det till musik då, tack vare mina många års umgänge med musik. Men jag har som sagt inte vågat mig på en hel sångcykel förut, för att det förpliktigar på något sätt. Och vi får väl se hur långt det bär ikväll. Det ska bli spännande att se var det slutade. En kort kommentar bara. Jag undervisar bland annat i Vadstena. Då har jag sång- och pianostudenter. Och vi avslutade förra veckan ett projekt med bara nyskriven musik, eller modern musik, svensk musik. Och att hitta nyskriven svensk pianomusik, lycka till. Det finns, men det skrivs nästan ingenting om man ser till hur det var tidigare. Så jag efterlyser verkligen det här, skriver för Guds skull. Det kommer ju framföras. Vad tror ni då är nyckeln här? Vi har ju att det läses för lite poesi. Det är ett format som inte framförs så ofta. Finns det någonting man kan göra, tror ni, för att det här ska bli ett kammarmusikformat som kanske dammas av lite och framförs mer? Är det något man ska pusha på mer på utbildningarna? Eller är det bildningen hos ungdomen som saknas? Har ni några spontana tankar hur man förändrar det här? Frågan är fri. Bildning. Ja, en sak, nu kanske jag kastar sten i guldfoajén eller sten i glashus. Men ibland så kan väl jag tycka att det skrivs, ibland säger jag, att det skrivs på ett sätt som gör att själva instuderingen tar 98% av tiden och 2% blir kvar till framförandet. Så att ibland kanske skulle finnas en följsamhet i att skriva på ett sätt så att det är ganska lätt att lära sig sångerna. På så sätt så, eftersom man har oftast ganska mycket att lära sig. Och det kan jag ibland
glam och saknat. Att det är jättehäftigt och det är jättespännande, men det är ett stort, en hög tröskel ibland att lära sig sångerna. Och då kan det göra att i tidspress så kanske man inte riktigt hinner. Så att det här lät säkert jättekonstigt om man, som om man skulle skriva enkel musik eller liksom på ett sånt sätt, men det är inte det det är frågan om, utan att det är fungerande musik. Alltså, för vad jag vill åt, och det vill jag hoppas och tror, är övertygad om att den här cykeln, till exempel av Karl, är musik som är bruksmusik i dess bästa bemärkelse, som är hanterbar och inte tar evighet att lära sig i stressade tider. Kanske är det så också att för att det ska etableras djupt romans eller återetableras, så ska även studenter ha möjlighet att framföra det här, och då får det inte vara alls för avancerat, om man tänker så. Nu vet jag att det är många som ska ta heller först. Jag tänkte bara som kommentar till din, hur ska vi få beställt mer pianomusik och mer romansmusik då? Ofta så är det ju så att till exempel, ett bra exempel ikväll är just Stockholms saxofonkvartett. Det finns så oerhört mycket musik för just saxofonkvartett. För att de har varit ivriga och beställt oerhört många verk genom åren. Och det samma med ett antal andra svenska framstående musiker som har beställt massor av trumpetkonserter och trombonkonserter. Jag behöver inte nämna några namn. Och man kunde ju hoppas på att det fanns en annan svensk pianist och sångare som kanske verkligen gick in på det här och började ta med sig också ut i världen och beställde verk, så att man fick en svensk skatt av pianomusik eller romanssång också. Jag ska bara sticka in där, om det finns några unga aspirerande kompositörer här, så senast igår när jag träffade Kulturrådet så säger de att de får in för få ansökningar till komponiststödet, som det så fint kallas, samverkan med komponist. Så att där kan det finnas en tanke att det finns faktiskt möjlighet att beställa verk, men det görs för lite. Och det kan man försöka ändra på om man vill. Nu vet jag Karl. Ja, bara en snabb replik på det här med bildning. Det är en jättestor fråga. Bara mycket snabb, kortare anekdot. Jag hade att göra med Aniara, som ni vet, som gjordes. De flesta här vet nog vad Aniara är. Mina studenter en väldigt tid som jag har på Ingesunds musikhögskola nämnde jag Aniara för. Och då såg jag ett stort frågetecken. Ja, men du vet Opern av Blomdal. Såg jag ytterligare ett stort frågetecken. Nej, men ni vet, med text av Harry Martinsson. Det var också ett stort frågetecken. Och då är det någonting som då blir man rätt så nervös faktiskt. Även det här det är gammalt naturligtvis. Men å andra sidan. För att jag vill inte låta som någon gammal dinosaurie som bara klagar. För å andra sidan så är det så att samma personer, de här fantastiska människorna mellan 20 och 25, är extremt kreativa. Och idag finns det ju väldigt mycket verktyg för kreativitet. Men när vi växte upp och man ville skriva en symfoni, det var ju att sätta sig och skriva på ett stort papper, och hur skulle man veta om man ska göra det? Det är bara att kolla på YouTube. Och faktiskt. Tyvärr är det så att trenden i Sverige är att det är ju mera poppen som är möjligheternas värld, fast i själva verket är det ju inte så. Det var som Helena Westman sa så klokt häromdagen. Konstmusiken har två parallella verkligheter, den västerländska konstmusiken. Dels en väldigt, väldigt aktiv och lyckosam värld som vi rör oss i, alla vi som jobbar med det och lyssnar på det. Och sen den här stora obildningen. Och det måste vi ro på, och det är någonting nytt tror jag tyvärr. Där måste vi, sådana som vi som har förmånen att verka i denna fantastiska värld. Vi måste gå ut, vi måste göra mer, och vi måste också bjuda in de unga människor. Visst, du har skrivit en jättebra hiphop-låt, men varför inte testa att tonsätta Blomdal, den här gubben, eller inte Blomdal, Martinsson. Det här är också intressant. Vi måste hjälpa till, tror jag, att föra med oss det som vi har fått med oss på ett annat vis, som att det kom av musikskolan, kanske lite mer gratis för 20-30 år sedan. Tack. Jag ska fråga också, hoppa från Karl till Karl Magnus och Magnus. En så länge satt rätt, tror jag, hela vägen. Karl är ju sångare själv. Är det någonting som har märkt i hans tonsättning? Märker ni att det är en sångare som har skrivit musiken? Ja, vi märker ju att det är en sångligt bevandrad människa som skrivit det. Det är inte alltid att det är sångbart, bara för att en sångare har skrivit det. Men, vi talar inte om specifikt det här verket då? Nej, men Karl har fallenhet på att skriva för sång.
det är underbart. Instämmer du, Carl Magnus? Ja, det ligger bra på alla sätt och vis. Och ibland så kan man, eller någon enstaka gång har man fått frågan, vilken är den högsta och lägsta ton? Och så har det skrivits efter det, och då blir det blir ju lite rop på hjälp, kan det låta som ibland när man sjunger, eller tvärsom. Så att Carl är ju en sångare, och det märks i högsta grad, men alltså en komponist av bästa rang. Sen tror jag också det här med romanssång också, för mig som sångare så anser jag att det är den bästa skolan för sångteknik. När jag gick på Operahögskolan så hade jag alltså ett eget projekt att sjunga en Schubert om dagen. Jag håller inte sångpedagogen ifrån rösten, men hjälper onekligen till. Så det är en väldigt bra skola att sjunga romanser just. Det kan jag säga. Vi börjar snabbt närma oss slutet här på samtalet. Är det några saker ni specifikt vill nämna gällande antingen hjärtats nycklar på ett sax, romanskonsten generellt, eller något särskilt vill säga inför urframförandet? Ja, jag skulle vilja säga att vi har ju valt att kombinera ihop det här med Stenhammars opus 20, och sen så direkt därpå så kommer då de här fantastiska sångerna, plågsax, hjärtats instrument, som jag tycker är en sån underbar titel. Ibland känns det som att man kanske behöver ha det så. Och just den pandangen mellan de här två med Lindgren och Bergman, det blir ju jättefint, hoppas vi på. Du kan säga ytterligare en sak bara. Vi har pratat här om beställningsverk och ekonomi. Jag skulle faktiskt vilja säga att det här verket är inte en beställning. Det kan vara kul att veta. Det här är ett kärleksbarn, om man får säga så, mellan två mycket goda vänner, det vill säga mig och Magnus. Och också den här märkliga sammanträffandet. Här sitter för övrigt Torgny Lindgrens familj, därför jag riktar mig till dem. Tack för att ni är här. Så det var som sagt så att jag fick ett gott råd av min gode vän tonsättaren Daniel Börs, som sa att om det är ont om beställningar, sätt dig och skriv någonting för sjutton. Rätt var det någon som ringer och säger, vad gör du nu för tiden? Ja, jag sitter och skriver på en sångcykel. Ja, men den ringde du upp för. Nu var det inte riktigt så här, för att den var ju riktat till dig för sig. Men man behöver inte alltid vända sig först till Kulturrådet med en ansökan för att börja skriva på sin sångcykel eller sitt pianoverk. Man kan ju faktiskt i det här fallet göra någonting för att man kände för det. Det här är verkligen sprunget ur en längtan efter att just det här verket skulle få se dagens ljus. Jag kan säga det att det står så vackert i partituret och noterna att det är tillägnat Carl Magnus Fredriksson och till minne av Torgny Lindgren. Så jag tycker att ni ska få veta det, för att man blir lite varm när man läser det. Jag ska också tala om vad de olika satserna heter, både för Stenhammar och för Torgny Lindgren, så att ni vet vilka dikter de grundar på, eller vilka dikter det är som är tonsatta helt enkelt. Och Stenhammar, som ni kommer få lyssna till först, då är det alltså dikter av Bo Bergman. Och det är Stjärnöga, Vid fönstret, Gammal nederländare, Månsken och Adagio. Och de dikter av Torgny Lindgren som vi kommer få höra här nu på det här uppförandet är Hjärtats instrument, Den tjockaste spindeln, Skorstensfejarmästaren flyger rusig. Mörkrädslan, så det är jag som har skrivit här. Mörkrädslan har sin grund. Vi som bor här bör nog vara medvetna. Plåtsax. Sömngångares poetik. Och den sista satsen med det fantastiska namnet Själen. En banalitet. Vi låter er stanna kvar här. Och så tackar vi Helle och Carl för att ni verkar. Tack så mycket.
Strimmar
Roligt att stå och vänta längre än tinka. Månen lyser och vädren går, de frysta stjärnor blänka. Min knoge är röd, min näsa är blå. Förgyllda koppor som blvinkar. Öl och brännvin och ost för två. Gamla träd
Yeah.
faste spindeln hand en skilegre gnider sig över jäslocket om morgonen i nätet glittrar danken och redan en silvervinge Thank you.
direkt. Hon undrar dennas rökan virrar honom. Medeltidens svarta rök och vår tids gula. Eller spanade för någons räkning. Eller också följer han ett spår från tid till tid. Ett väderstreck på marken följer han. Hans beundrare, eller heter det kanske supporters, jag vet inte. De flaggar med sina flaggor, vimplar med vimplar. De flöjtar med sina flöjter, kort sagt de jublar. Aldrig förut har han berättelse och glädje. Aldrig förut har han flugit, flugit så. På tredje våningen sitter domaren. Hans ansikte är mörkt av rättvisa. Ovälden spår i hans vandrar hans blick över händelserna i banor säkrare än järnvägsrälsar går hans tankar i tunga saft lyfter honom och mer förstår han att den som flyger på när man är
för händer allting inne i huset.
Oh.
tittar på speglar och krossar dem bakifrån triumferande. Och ett sätt att komma vidare också jag. Eller något annat konstnärligt. Och själv då? Har alltid stampat på hjärtats instrument psalmodikon med två skänklar otillräcklighetens banala visa att melodi
schön en banalitet. Gross barb, tar